sitter vi på baken och tittar i taken. Funderar på vad läsarna kan gilla. Kanske en artikel om stadens polis. Eller hur du lagar helst i ett gris. Dino berättar hur han lägger in sardiner. Och Rune hur han hänger upp gardiner. Rubriker, rubriker som skriker. Men ibland i vår stad är det tyst som i graven. Då måste vi hjälpa sanningen på traven. Så litet blir stort och stort blir smått. Bästa för oss är ett riktigt gott. Från Barbro Palm. Prästen väljer sin bästa psalm. Mohammed berättar om livet i fjärran. Och Conny på macken hur du fixar kärran. Så vänder vi på världen och skriver något nytt. Om gardiner av sardiner som Dino har sytt. Prästen predikar om rätta stilen. Och Barbro på macken hur hon tvättar bilen. Rubriker, rubriker som skriker. Ingenting händer. Rubriker, rubriker som skriver.